afton, Rapports rubriker ikväll. En lösning för att komma ur den destruktiva inflationsspiralen och återställa vår konkurrenskraft skulle således kunna innehålla följande moment. Vi kommer överens om en sänkning med säg 15% av bruttolönen före skatt. Löne- och skattesänkning i Marcus Wallenbergs förslag till krisprogram för Sverige. Och kusten dör krismöte idag om havsdöden i västkusten som breder ut sig. Jordbrukets gödsling misstänks vara en orsak. Homosexuell petas ur den norska riksdagen. Hon är farlig för ungdomen, säger de kvinnliga partikollegorna. Saab förföljer arbetarna vid sina fabriker i Brasilien. Det påstår en facklig ledare på besök i Sverige.